And? Nej. Jo, and. Trevligt. Är det någon som har mött Kristals IF? Några stycken? Ja, i vilket fall som helst så började jag spela när jag var 4 år. Spelade där tills jag var jag skulle börja i gymnasiet tills jag var 16 år. Jag vill säga att i vårt ungdomslag i Lindstad så hade vi jättekul jämt och vi umgicks även på fritiden och vi hade alltid saker att göra och vi kunde alltid gå ner till fotbollsplanen och spela fotboll, för det var alltid folk där. Vi hade superkul ihop, så det var en jättebra tid. Om jag inte spelar fotboll, men jag tycker pingis är roligt och sen tycker jag tennis är roligt också. Och sen Vigan har skrivit eller frågat, hur länge har du spelat? Är du? Ja. Och det, jag började när jag var 4 år. Och sen har vi en fråga från Samuel. Du tror jag var. Hur många mål har du gjort den här säsongen? Då har jag gjort 7 i Allsvenskan och sen 3 i Svenska cupen. Så 10 totalt. Och sen en fråga från Diora. Gud. Har du träffat Zlatan? Ja, det har jag gjort 2 gånger. Men jag har aldrig pratat med honom. Det var... Vad sa du? Nej, det har jag aldrig varit. Aldrig. Jag har träffat honom 2 gånger på fotbollsskalan. Såg du fotbollsskalan i måndags? Ja, han vann. Ja, han vann guldbollen då också. Men där har jag träffat honom, men jag har aldrig pratat med honom. Det finns många spelare som kan göra riktigt snygga mål. Och vad är det bästa med att vara fotbollsspelare? Ja, alltså det, som jag sa, även om man har fotbollsspelare som jobb och sådär, så är det fortfarande det. Man spelar inte fotboll för att tjäna pengar eller för att vara känd, utan alla som spelar för att man tycker det är kul. Och det, jag tror till exempel Messi eller Ronaldo också spelar för att de tycker det är roligt och inte för att tjäna pengar. Även om de tjänar ganska mycket pengar. Och sen en fråga här var, vad gillar du för andra sporter? Och du sa ju där att pingis tyckte jag om att spela